här står jag med Mårten som är Åbytravets barnveterinär. Vad gör en barnveterinär? Vi jobbar egentligen för staten och inte för travbanan, men vi jobbar för staten i det bemärkelse och se till att det är regelverket för djurskydd är under tävlingsdagar efterföljs helt enkelt. Vi börjar ungefär 2 timmar innan tävlingar börjar och är kvar ungefär en halvtimme efter. Och så under den tiden så tittar vi på olika saker framförallt och så att hästarna inte halta när de tävlar eller innan de tävlar. Om det är någonting som är något sår eller någonting som de vill fråga om de får tävla med eller inte. Det är i princip vad vi sysslar med. Så ser vi till också att banan är godkänd, för det kontrollerar jag innan tävlingen. Och sen går jag runt i stallarna och är allmänt närvarande och så tittar jag på loppen. En dag som är så varm som vi har idag, strax över 30 grader. Är det något särskilt som du kikar på då och är det något särskilt som skötarna behöver ta hänsyn till? Förmånen när man jobbar med professionella hästskötare och tränare är ju att det efterlevs det här att de vet hur mycket hästen dricker per dygn. Och det är jättenoga att de gör det. De tempkollar innan de ska tävla och massa olika saker som inte egentligen vi har någon aning om. Men det gör de eftersom de är så kunniga. Jag har hittills under min karriär som banveterinär som är ganska lång inte varit med om ett enda värmeslag på en häst här. Jag har varit annorstädes men inte här. Och det är ju bara tecken på att de som jobbar med djuren gör ett väldigt, väldigt bra jobb. Då säger vi tack så mycket och hoppas att du får en lika trevlig dag som vi. Och på återseende. Hej!